Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. I den nya här, hej jag heter Susanne, jag gör lite olika sorters videos, bland annat unboxings, vloggar, hauls, pysselvideos, sångvideos, kalenderöppningar, MPs, smaktestvideos, recensioner, kollektionsvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och det här, jag bestämde mig för att göra en till video idag, det är tisdag då. Och jag filmade precis som sagt den första videon då. Och glöm inte att titta på den, det var en hal video. Det här är en ny fidget toy unboxing video som jag hade tänkt göra nu som video nummer 2. Och det är några stycken fidgets jag tittar bort här och jag har inte gjort en sån video på typ här på YouTube på typ 3 veckor så jag tänkte det är dags för en sån. Vi kan börja med några kapslar här som jag har här. Första kapseln har en Mochi Squishy, så får vi se. Är det en dubblett för mig då kanske jag inte öppnar den. Eller öppnar den från påsen om man säger så. Är det inte en dubblett då tar jag ut den från påsen. Så ni vet. Och den här är en dubblett, för jag har en sån redan. Det är en liten, jag kan ändå visa vad det är för djur i alla fall. Det är en liten fisk. Så jag tar inte ut den för jag har en sån här redan. Så den här kommer jag förmodligen ge bort sen. Men jag kan i alla fall recensera den ändå. Jag recenserar mellan 1 till 5 i regel. Och den här är jättegullig och de är väldigt kalliga. Jag gillar inte färgen för jag gillar inte rosa. Så den får en 4 av mig. 4 av 5. På grund av färgen då. Nästa är också en Mochi Squishy. Och jag tror att det är någon jag inte har faktiskt. Jag hoppas det i alla fall. Men jag tycker jag såg någon där som jag inte riktigt kände igen här. Och jag ska se här. Oh. Vad är det här för någonting? Svårt att se vad det är för. Men ja. Det är i alla fall inte någonting jag har. Så den kan jag ta ut ur påsen. Det ser ut så. Och de här har jag köpt i en automat för 10 spänn. Så att den här kan jag ta ut. För som sagt jag har inte den här. Ska vi se. Jag vet inte riktigt vad jag föreställer mig. Det är väldigt svårt att se vad det här är. Men det är något form av djur tror jag. Jag vet inte vad. Men om ni vet vad det här föreställer får ni gärna tala om det i kommentarerna. Den verkar väldigt gullig och som sagt en del sådana här Mochi Squishes kan vara lite kladdiga. Men de här är inte det i alla fall som jag har köpt från automaten. Så jag är väldigt tacksam för. Så att den här får 5 av 5 för den var helt okej. Sen nästa kapsel är en dubblett tror jag. Så jag tycker jag såg att det var. Så den kommer jag nog inte att ta ut från påsen. Det är ett får och jag har redan en hel del sådana. Så att jag tar inte ut den från påsen. Den kommer jag nog ge bort. Så ser den ut. Men det är inget fel på den. Det är bara lite jag har. Egentligen behöver man ju bara en av varje liksom. Så den får också 5 av 5 ändå. Även fast det inte är lätt så lite besviken. Men det är ändå svårt det här när man köper från automat. För det kommer ju slumpmässigt där också. Så att, tyvärr kan det hända att man får dubbletter. Det här är nog också en dubblett tror jag. För mig i alla fall. Men ja, ni får gärna tala om vad ni tycker om Mochi Squishes. Om ni tycker om dem eller inte. Jag vill gärna veta. Den där är också en dubblett. Det är samma som en rosa men fast det är en lila fisk. Jag har en sån också. Därför tar jag inte ut den ur påsen. Men den får 5 av 5 för den har en färg som jag gillar. Så 5 av 5 för den. Jag lägger dubbletterna på den ena sidan och sen lägger de andra jag ska spara på den andra sidan. Så det är det. Med vadhäck. Nästa kapsel är också Mochi Squishy, men det är nog någon jag har redan också tror jag. Oj, skräp. Ja, det är en jag redan har. Men jag tar inte ut den ur påsen. Oj. Allting ut här. Det är en bläckfisk. Men som sagt, jag har den redan så jag tar inte ut den ur påsen. Kommer lägga den bland alla andra dubletter sen. För att ge bort så småningom. Men den är bra och jag gillar färgen och det. Så den får 5 av 5 ändå. Även fast det är en dubblett.
Så jag kommer ändå recensera dem ändå. Sen har vi Marble and Mesh. 2-pack. En lila och en gul. De kommer jag behålla. Många av de andra fidget-boxar här kommer ifrån, ja, det är lite blandat. En kommer ifrån Teknikmagasinet, en del kommer från Leka och sen är det någon från Rusta också, tror jag. Men det här är en kula då som är ett nät som man liksom drar fram och tillbaka så här. Båda är helt okej. Det är inte direkt min favoritfidget, men den är helt okej. Den är ändå diskret och bra, så den är bra på allmänna platser och sådär. Man stör inte någon när man håller på med de här. Så att för det syftet så jag kan ändå ge dem en 4 i alla fall ändå, för de är ändå ganska bra ändå. Så lägger vi dem på den sidan där jag behåller saker. Jag har en kapsel kvar, sen är det nästan mest poppet kvar än en den här reversible lättfisk. Och det här är också en kvärdublett då, på Mochi Squishes. Ett till Ford, så den kommer jag inte spara. Jag tänkte lite med påsen då. Och också 5 av 5, för det är som sagt inget fel. Man vill inte ha dubbletten när man samlar. Så lägger vi på den sidan där dubbletterna är. Vi kan ta den här reversible vakuumförpackad. Jag tror att jag har en sax till det. Jag har en sax här. Den är vakuumförpackad, därför den är så platt. Så den är egentligen inte riktigt. De har lagt den så bara för att det ska bli lite lättare att förvara, antar jag. Så. De här är väldigt populära. Det här är, jag vet inte, det är arg eller ledsen sidan det här. Och sen vänder man liksom på den. Så är den glad på den andra sidan. Den är gul på den andra sidan också, färgmässigt. Jättesött. Jag kommer nog ha den på den glada sidan, för jag är glad. Den här köpte jag på Leka. De har såna här på Panduro också, har jag sett. Jag har bara sett dem på Leka och Panduro än så länge. Men ja, jag kan nog räkna det här ändå som en fidget, för det är liksom, ja, har ju lite grann mer känslor och sånt att göra och sådär. Så jag vet inte, räknar ni en sån här som fidget eller inte? Ni får gärna berätta det i kommentarerna. Så den här får 5 av 5, för den är jättehärlig. Mjuk och god. Och sen nu är det i stort sett bara poppets kvar. Det är 3 stycken poppets. En poppets kommer från Teknikmagasinet, en poppets kommer från Leka, tror jag. Och den tredje kommer nog från Rusta, tror jag. Vi kan ta den här som kommer från Leka. Hamburgerpoppis. Den köpte jag på en annan Leka. Vi har nämligen 2 stycken Leka i den förorten som jag bor i. Så, ja, ganska lyckligt faktiskt. Många ställen har ju bara liksom en av varje butikägare. Men ja, då ska vi ta och testa den här och så recenserar vi den här sen. Och den här har också små textur på bubblorna. Jag vet inte om ni ser, men det är små hamburgare liksom på bubblorna. Så det är rätt häftigt. Jag har 3 små poppets som har så. Det här är nog den tysta sidan. Japp, där ja. Den låter inte så mycket. Den verkar hård och stabil. Jag tycker bättre om såna här poppets som är lite hårdare, för de är lite mer stabila. Mjuka poppets brukar bli så flimsiga och det tycker jag inte om riktigt. Men i alla fall. Och här är ljudsidan. Poppar rätt bra faktiskt, måste jag säga. Jag hoppas att jag kan hitta någon poppis så småningom också som passar till den här. Ja. Men den här verkar jättebra, så jag får 5 av 5.
Sen har vi 2 poppets kvar, 2 fina stjärnor av 2 färger. Jag tror att den här gula är köpt för ett jag kommer inte ihåg riktigt. Jag tror det. Ska vi se. Provar vi den, va? Jag tror att det här är tysta sidan. Om någon anledning så är de oftast upploppade till den sidan när man köper dem. Det är väl nog en slump säkert att det är så, tror jag. Ja. Och det här är ljudsidan. Bara rätt bra. Den här verkar lite mer flimsig faktiskt. Lite grann. Jag gillar inte riktigt. Men jag gillar formen ändå. Jag älskar stjärnor. Och färgen är också bra. Så att den får ändå... på grund av att den är lite flimsig så får den typ 4,5 av 5 i betyg. Så. Och den sista är också en stjärna på. Och den är köpt på Teknikens-sidan för att det kommer jag ihåg. Och det är den sista fidget som jag unboxar i den här videon. Ska vi se. Det här är nog den tysta sidan. Ja, jag tror det för den låter inte så mycket mellan sidan. Och den här verkar lite hårdare så det är bra. Och den är lite mer stadig liksom. Och det här är ljudsidan då. Ja, ni hör ju att det låter lite mer på den här sidan. Ska vi se. Så. Yes. Så den får 5 av 5. Den sista. I betyg. Så det var allt jag hade som sagt för den här videon då. Om ni tyckte om den här videon så tryck tummen upp. Kommentera mig snällt här nedanför. Och ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och följ gärna restriktionerna/rekommendationerna. Håll avstånd. Sätt ner händerna noga och ofta. Om ni inte har möjlighet att göra det så ta handsprit. Bär munskydd när ni går ut. Och smörj in er med solkräm året om varje dag. Drick mycket vatten varje dag året om. Det är också viktigt. Nu blir det nog inga fler videos idag i alla fall. Du får i alla fall 2 stycken videos den här tisdagen. Så det är trevligt. Och ja, det var allt jag hade som sagt. Sköt om er, jag älskar er jättemycket. Så syns det då på torsdag igen. Och så tryck också på notisklockan nedanför så ni får en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Så syns vi snart igen. Hej då!